السلام عليكم يا vet inte varför den här rådjuren. Чукаччун, ачунчунка. Jo, du vet vad det här är. Det är som man lägger i tänder. Så här. Så. Och sen, du vet, man gör så, man ska såga. Såga. Jag ska såga repet. Titta. Jag såga. Det ska jag spara igen. Alltså, se. Dumma du. Varför då? Astro, jag kommer bli dum. Laddaren gick ur, batteriet slog sist. I alla fall, det kan få vara på golvet.